How join in game? Alright chatten. Nu ska vi spela Propan! Det var länge sedan. Eller jag menar pausa streamen. Nu lugnar du ner dig. Nu lugnar du ner dig. Jag var mutad när jag sa det. Nu lugnar du ner dig. Lugna vad då? Nu säger man till när man är inne. Vad kan man säga? Oh my lord, vad hög volym. Vad kan man säga? Oj, vad det... Jaha, då är man inne. Ja, vad det var... Har ni inne? Ja. Jag äter fortfarande min sallad, ge mig en sekund. Varför stänker det vatten för? Är det så kastar vatten? Jo, jag... Det här är en urineringsbana. Oj, jag vill inte vara själv. Okej. Alla väljer Hunter förutom Timmy som väljer Props. Okej. 3, 2, 1, väljer ett lag. Yay! Fan! Jag försökte välja. Ingen stream sniper. 5 sekunder, eller 5 minuter efter jag valde. Oj, oj, oj. Det här känns ovant nu, det var så länge sedan. Nu kommer jag att ta er. Okej, Robot Robin här. Robot Robin som vi kallar honom. Robot Robin, hallå då. Oj, jag byter väl. Ni får ta den här dåliga mikrofonen istället. Det känns som att det var en helt annan person som kom in. Ja, faktiskt. Alltså, Discord inte har löst det ännu. Det är sjukt. Du är sjuk. Oj, nu lät en piratskepp. Det var inte den. Hallå, är jag välkommen? Nej. Oj. Jag har inte sett Ruben Östlund, jag lovar. Du säger det. Men du vågar inte erkänna. Oj, ja, varsågod. Fan är du? Vi gömde oss som propeter på ett skepp. Ja, men nej. Nej. Det här är ju fusk. Vadå? Jag måste massa props. Jag undrar om... Nej, va? Jag hörde dig öppna dörren så jag sprang dit. Hej. Timmy var... Dream snipe. Vänta, jag måste testa en sak bara. Vänta. Kan jag... Okej, bra. What are you doing? I am just trying... I am testing. Oh, it broke on the thing, right? Yes. Nej, men... Fuck! Fan! Deserved! Åh, jag gick för långt. Damn it! Did you find a place? I did find a great place. I will use it against you another time. Nej. Det var faktiskt en väldigt trevlig plats. Ja. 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 Okej. Varför känns det som att allting är lite inzoomat? Visst gör det. Inte inzoomad. Jag är uten. Kastade du en flaska precis? Ja. Okej. Okay. Jag hörde en till. Det var jag. Om han kastade en flaska... Var fan flaskar du? Var det du, Timmy? Det var jag nu, ja. Jag kommer bli hittad instantly. Tror jag faktiskt. Mm. Är du en flaska som ska vara en flaska? Eller är du en flaska som... Ja, du var en flaska som ska vara en flaska. Vi är alla flaskor som ska vara flaskor. Säg det till alla vi är... Jag tänkte, det där kan vara en prop som faktiskt någon har ställt där för att det ska liksom vara... Ja, den där ska vara lite sus. Kunde jag varit? Men det var jag inte, det var lilla jag. Åh, nej! Ah! Please help. Ja. Va? Oh. Spana in och få panik direkt. Okej, okay, det här var...
Ja, du, jag kan inte riktigt. Timmy, jag kör min grej! Försiktigt kör jag min grej. Ja. Oj då. Fan, äcklig då. Ja, oj. Var det jag spanade för någonstans? Oj, det kan man undra. Har du spanat nere på däck eller vart fan har du spanat? Ja, jag spanade uppe i Korsknästet. Alltså, jag såg allt att du gick ner därifrån. Nu gjorde du va? Ja, det gjorde jag. Liten blink. Just det, jag behöver mina glasögon. Vad fan de? Det kan ju liksom... Fy fan, vilken jävla bajsben. Nej. Va? Varför kunde jag inte bära den? Hörde du min tånt eller? Jag blev. Ja, men det är ju väldigt svårt att lyssna. Vart fan är... Hallå. Oj vad du kastade den där långt. Ja, jag flygades. Var det... Om man kastar ett bord ut i vattnet, är det bord över bord då eller? Ja. Oj, är det någon som blev VIP? Oh my god! Jag löser det alldeles strax när det är min tur att vara blinded, okej? Okay? I will notice. Robin kan inte hitta. Robin hittar inte. Jag säger bara en sak. Skepp och hoj. Det är för vanlig banan. Ja. Sitta och ladda och ta den. Jag har väntat på det där skämtet i 3 månader. Legat på kvällen och skissat på det. Jag har byggt banan själv. Jag vill inte säga det. I'm making moves. I have made moves. I'm just a big prop. Making differences in life. Wow! Vänta. Skepp och hoj. Skepp och hoj. I'm winning. Det är jättemycket att kolla på igenom, men... Ja, men du får väl försöka lite bättre då. Jag tåntar jättemycket faktiskt. Jävlar. Ja, men det är ju typ 17 olika däck att gå på. Mission impossible. Mission impossible. Vart är... Au! Hur skriver man i chatten? Våran chatt. T. Eller U. Det är lagret där, ja. Jag ska skriva att jag har varit på han. Okej! Okay. I see you! I see you! Gör det? Hej då Robin! Hej då! Hoppar du ner eller? Jag var inte nära dig. Wow! Wow! Ja, men det här är ju omöjligt. Jag ska lägga min kod i din ugn. Rips! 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 Vad är det för jävla pips? Ruben, titta upp en gång. Vars? Bokstavet är att hoppa just nu. Fuck! Nej! Damn it! Oh. Men ja, alltså... Du såg Tommy. Och nu kommer Stream Sniper-taktikerna fram. Du klarar det, Timmy! Kom igen! Yes! Tiden tog slut och vi vann! Nice. Jävla nice. Hur många gånger du sprang in i mig? Ja. Jag
tänkte väl att inte ha två båtar i början, men... Jag skulle säga... Jag satt fast i hela grejen, så låste jag i slutet och började glida iväg. Vice Loki Wise, som blir VIP. Du är med i Discorden, I guess. Hallå, right? Kan jag lägga till dig som VIP även där? Eller? Nej, skitsamma. I fucking survived, man! Yes, I see you. There we go! Congratulations. Oj. Det var jag som... Jag råkade tjuta. Ja, gör inte det. Är du ledsen? Ja, och jävlar, fan, fanns det ett till däck här nere, alltså. Oh my god, som jag brukar säga. Nej, men skojar du? Va? Jag visste inte att du skulle spana här nere. Men du sover väl att jag... Okej, du får springa iväg då. Okej, tack. Han ska ut på resa, den där väskan. Ja, han ska det va? Jaha, ready or not? Ja, man är inne. Here I come. What's that it, Loki? We'll never see you again. Okej. Okay. Åh, jävlar Timmy, jag hade glömt bort vad du var för karaktär. Jag hann inte se dig förra gången. Som att jag brukar vara någon annorlunda karaktär, eller? Nej, men jag vet inte. Vilken karaktär är vi då? Åh, jävlar vad props. Hittar du honom? Nej. Gjorde du? Nej, gjorde du? Nej. Satan i gatan vad det finns props att vara. Jag tänkte att det här skulle vara en liten mediumbana för oss. När vi bara var tre stycken som spelade, men... Nej. Är du en... Nej. Nej, säg inte att han... Nej. Nej, jag har faktiskt ingen aning. Har ni kastat glas och håller på? Jävla vad tung den där var. Dum. What? Hallå? Han var ju här! Glasflaskan är inne i rummet! Nej! Jag såg ingen till och fast mellan två väggar. Hurra, vad bra det gick idag! Jag kommer inte så långt. Jag springer liksom ner längst ner för att gömma mig där. Så bara, ja, här är ingen. Så bara, okej, ja, det är Bumbi. Jajamän, vi har 5 sekunder på oss. Så springer vi längst bort. Ja, det låter som ett du-problem. Det var det också. Okej. Det här låter som ett jag-problem. Hur ska jag lösa den här situationen hade jag tänkt? Nej. Nej. Hej då Robin. Jag vet inte vad jag ska göra. Vad ser du? Ser du mig? Okej. Okay. Nej. Vänta. Nej, okej, det kommer inte gå. Okay. Har du inte hittat något än eller? Det här kan funka. This can work. Men jag vet inte vad som hände sen. I don't know what my game plan is. Skepp ohoj! Alltså, oj och skepp. Fan, gör jag? Oj. Det är som vanligt då, Timmy. Vänta. Robin, var är du nu? Uppe. Robert. Come on. Det här är ingen bra idé. Fuck! Vänta! Tror du in där? Vad fan såg du mig någonstans? Jag måste fan se. Såg du mig på... Att jag kom upp i marken? Eller såg du mig... Vad var du?
Det var en stolpe. Ja. Och jag gled liksom upp för... Ja, men vänta. Jaha, du var på det andra planet. Ja. Jaha, för det är ett rum där uppe som är typ secret. Jaha. Du gick in där och såg det precis genom marken och bara sköt. Nej, synd. Ja, vad fan är det där? En liten svart liksom sticka som bara sticker upp. Fastnade på det. Alltså, Timmy, man undrar ju, men... Men jag... Stopp. Ja, är han något sånt nu? Är han något sånt nu? Skepp ohoj! Han har blivit ett segel! Nej! Är han med i Sea of Thieves? Jag blev vattnet bredvid. Det är fasen fusk. Det är fasen. Det rackarns attans bananer var fusk det alltså. Rackarns rabarber. Rackarns rabarber. Rackarns bananer. Förbandslåda. Mm. Mm. Som Kim inte skulle sagt. Ja. Nej. Och inte Josef heller för den delen. Nej. Ah, yeah. Ha det bra Ivan, tack för att du kom in och kolla. Sluta ta sönder mina glas, de är valuable. Valuable-lill. Okej. Okej. Nej, stackars Timmy. Han hade bara 50 sekunder kvar att leva. Okej. Okay. Kan du inte sjösätta honom istället? Okej. Okay. Ta och vila dig lite nu. Okej. Okay. Oj, lugn. Okej. Okay. Skärmen skakar. Jävla otrevlig. Mm, jag tycker det är stassigt. Om jag gav nu en liten klapp, det gör man ju när man träffar någon för första gången. Jaha. Hello Lucas, snart. Jaha. Då var man inne. Jaha. Skibidi bimbi. Då var man hunter. Jaså. Då var man förblindad. Nähe. Oho. Mm-hmm. Varför inte skärmen svart? Den brukar alltid vara svart. Ja, men för att i... När man är ute till havs, ser du då att det är nattsvart eller ser du då att det är så här? Ja, nattsvart såklart. Det jag har sagt till dig. Ja, den där kunde man ta på, men man kunde inte ta på den. Ja, så då ska vi se om vi kan hitta en liten Ruben Östlund som kanske tagit en plats eller två. Han kanske har smitit iväg med allt vårt guld. Är du där? Nej. Är du där? Nej. Är du där? Nej, så. Där kanske? Nej. Nej, så. Oj, man kunde, jag kunde skjuta kanon. Va? Åh jävlar vad det bombarderas. Nice. Det var roligt tyckte jag. Det var roligt. Timmy, ställ dig framför. Vi ser om det är... Nej. Du, jag skjuter den här kanonkulan rakt i bröstet så säger du hur det känns. Den nya YouTube-challengen. Mr. Beast har blivit konstigt. I challenged 100 YouTubers to take a cannonball right to the chest. How many will survive? Hi Timmy. Hey. Vad gör du där borta? Letar efter dig. Nej. Var är han? Jag rör inte den Timmy. Nej. Okay. Var han där? Oj vad du skramlar och skrimlar. Jag tror att han kanske... Skramlar. Jag tror att han skulle kunna vara någon annanstans. Någonstans. Wow! Vad är en ny singel? Någon annanstans. Jag har inget liv kvar. Men Timmy, varför har du skjutit så mycket för? För att den var ful. Den var så... Den kollade konstigt på mig så jag sköt den i pannbenet. Hallå? Är du här någonstans? Vad fan? Hemskt vad det exploderar. Nu känns det som att han kan faktiskt ha en chans här. Den här Ruben Östlund va? Jag har ingen aning. Vad som ska hända? Kunde aldrig ana. Vad skulle hända?
Jag har aldrig vetat. Jag visste. Han har ju inte tantat direkt, va? Nej, inte en enda gång. Jag är ensam. Ja. Får man inte retas då, eller? Vadå? Du kanske är nära honom, eller så är jag nära honom. Jag vet faktiskt inte var ni är nu. Var har vi den? Den är där. Fan är du? Det är svårt. Vad är den för någonstans stånd? Vilken då letar du efter? Beep. Squeak heter den, första sidan. Ja. Vad är första sidan? Oj, första sidan. Oj. Jag hörde. Att det pipade. Någonstans. Nu kokar du pipade. Låter ju här där vi är. Kan man vara i vattnet, tror vi? Nej. Kanske. Inte the wake, då. Inte the wake. Vart fan piper då? Ja. Jag vet i alla fall att jag har sett er båda och Bumbi har gått på mig. Nej, nej. Det är sanskt. Det är faktiskt sant. Det är det faktiskt. Är du den? Ja, det är bara att testa och skjuta på allt ni ser. Oj, det har buggat sig min laddningsgrej. Rrrr. Tills en eller flera av oss dör. Vad fan? Alltså, du måste ju vara här. Det piper ju här. Eller är han längre ner? Hallå, Lucas Nodge. Vad var det? Timmy, du hittade inte mig. Du var och kollade, men du hittade inte mig. Va? Jag kollade där på benen. Ja, och Timmy var där precis. Fy fan, Timmy. Du ska ju hitta den, alltså. Nu då. Nu då. Ni båda var faktiskt där inne. Nej, inte igen. Jag orkar inte. Har du fastnat i vinkelgloten? Ja, jag har fastnat i vinkelgloten. Vinkelgloten. Vinkelgloten? Oh shit. Oh shit. Oh shit. Jag slår en glot. Ah, det sucks. Saxofonsjolo. Timmy ska alltid välja det största man kan vara. Men jag gjorde inte det. Jag gjorde inte det. Jag skulle ta en dörr och sen så fastnade jag. Vad var det som hände precis? Ta en dörr, stäng han har stängt av streamen i alla fall. Den sak som är säker. Öppna, stänga, slå. Går det bra där nere eller? Nej, du behöver inte komma hit på ett tag. Jag gör lite saker. Can you please help? Ja, oh, jag är fast. Nu så. Finns inget litet item du kan ge mig så jag bara får en snabb chans? Vad är det för stön? Det är precis som så här, spökena på Greveholm när det bara flyger runt. Kan du lägga den precis i typ de dörrarna? De dörrarna, om jag... Under sängen. Nej, vad hallå? Ja, vad tror ni om den här chatten? Nej, det är verkligen tråkigt. Nej, det här gick inte. Ja, vi sparar. Du får reda ut det så sparar vi det till senare. Ah! De här lådorna här längst ner är fan jobbiga att gå på. Alltså, du är längst ner alltså. Ja, det kan man inte veta. Du kunde inte stänga dörren här vid mig, eller? Kan se. Alltså, Robin, jag vill bara säga det att jag var i rummet du spånade i. Aha. Och jag var en bokhylla som stod framför två andra bokhyllor. För jag hade blivit fel propp och du bara gick rakt förbi mig. Jag tänkte att jag inte skulle kolla det rummet för att det är aldrig någon som gömmer sig där. Brother! Alltså, då återvänder du tillbaka. Ja, man måste ju i alla fall inspektera lite grann så alltså får man lite ledtrådar.
Ja, som du kanske ser så har det ändrats lite i detta rum. Men vilken grej är det som är egentligen, kan man undra. Men vad äcklig då. Ja, det var faktiskt lite snuskigt. Kan jag få komma loss? Nej. Don't touch me there. Så du är ju... Nej, okej. Okay. Men du är ju någonting här i alla fall. Hur kan de inte ha en sån grej med att man kan ta sig loss? Fan! Andra vad gången! Åh! Ja, kom tillbaka då, Rob. Jo. Hej, hej, kompis! Hej, hej. Damn it, jag hade en jättebra plats faktiskt. Den bästa platsen jag någonsin sett i hela mitt liv faktiskt. Bästa platsen jag någonsin. Bästa platsen. Vadå att din skärm tippade, Gorm? Va? När jag började röra på mig. Fan, man kan göra något sånt här kanske. 1+1 eller 1, Krumo? Det här kan ju vara bra. Det är 3. Kanske. Okej, då ska vi se här. Nu är man på jakt återigen efter den här Ruben Östlund. Återigen. Vad är så? Hittar honom? Hej Timmy. Hej. Han säger hej till dig. Det kan vara ett tydligt tecken. Hej Blomblas! Det var ett tydligt tecken på att han säger det, eller att han ljuger om att han säger det. Det är ju antingen eller... Nu ser jag ingen av er. Eller så ljuger han nu och det var då han såg oss på riktigt. Vi ska se. Ja, jag ser, ja, där såg jag Blomblas lite granna. Och där ser jag Timmy. Akta min bokhylla där. Akta min staty också, den är fin. Aj, men vad gör du? Varför bälter du ner den på golvet för? Det var inte snällt. Det är faktiskt en bild av min gammel farfar. Mätt gammal. Mm. Jag är stolt över han. Har du hittat honom här någonstans? Ja. Du bara väntar med att döda honom. Ja. Ja. Gammel. Gammel är du? Men, Oj, jag ramlar inte av där när du springer på räcket. Var är du någonstans? Jag ser allt. Fan. Springer omkring. Hemskt vad det smäller i kanonerna, Timmy. Ja. Vad? Han är här, för han vet att jag är vid kanonerna. Ja, det kan man faktiskt inte förstå annars. Nej. Nej. Men jag... Ja, det är som jag brukar säga. Har du testat på inne? Här, Bumbi? Ja, gör det. Testa det. Är du här? Är det något fint här uppe? Oj, nej, inte skjuta på den. Den brukar jag båda i. Båda? Ja. Jag vill aldrig. Den är perfekt storlek. Jag kan inte leta mer, jag hatar det här stället. Jag smäller och dundrar och pladaskar och... Ja. Oh. Pladasken! Slinger in, stopper, pinen. Pladasker i mina frasker. Aj! Oj då, aj. Men vad fan, du är ju här, ju är! Du, illa. Är du här? Du, nej, men du kan man ju inte vara här. Ja, någonstans kan man ju vara. Jag undrar, Saflundra. Oj. Har du kollat i bokhyllan? Kollade faktiskt flera gånger. Ja, bakom alla böcker och emellan alla sidor. Nu tycker jag att du slösar min tid. Han är fan bakom här. Bakom dig, Timmy! Nej, andra bakom dig. Andra? Där jag. Hur många bakom finns det? Är du här? Akta mitt badkar, Bumbi. Fan är ett badkar och varför har du det här? Ja, jag tycker det är så fint ut där. Jag brukar placera saker där jag tycker att de ser fina ut. Vart har han gömt sig? Och så springer. Och Tommy springer. Och det börjar bli varmt.
Nu är det ganska varmt faktiskt. För man, det är bara en minut kvar och han har ju inte tontat den enda gång. Nu har han tontat. Ja, och Timmy är på väg upp i pelikansnästet. Pelikansnästet. Mm. Och Bumba är fortfarande inne på mitt kontor. Vill du ställa upp min byst, är du snäll? Nej. Nej. Eller gjorde du det? How? Nej, det kan inte göra det. Jaha. Vad fan är han? Ja, det plaskade i vattnet vid mig. What? Nej! What? Nej, jag dog! Han är en flaska uppe på däck! Ta honom till... Nej! Ner! Han sprang ner! Vad fan tog han vägen? Nej! Vänta, landar man i vattnet som en propp så respawnar man uppe på däck? Ja, jag vet. Men det var det jag gjorde, men jag dog när jag sist. Vad fan? Jaha. Helvete. Jag såg det hela tiden. Nej. Vi ska ha PH Platos parking. Var fan är Platos parking? Vart är den? Platos parking! Var är den? Vart är den någonstans? Jag såg den. Där. Där är den.